Hej! Jag heter Vilma och jag är vikarie för Hanna som är i Florida. Och ärligt talat så hade jag helt glömt bort att jag skulle göra den här videon. Och därför filmar jag med min mobilkamera i ett rum i Åre på ett hotell. Och så ser jag ut här. Ja, vad ska jag säga? Jag är i Åre och nej, jag kanske ska börja med vem jag är. Jag är Vilma och jag är Hannas kompis. Från hennes klass. Och ja, Emilia som var med förra söndagen. Det är också min kompis. Vi ser liksom kompisar, fattar ni? Fattar ni grejer? Ja. Så jag har fått här väldigt fina erbjudandet att vara hennes vikarie. Och ja, jag är inte bra minne, men det här är bra. Jag fick ett sms precis av Hanna. Har du gjort videon? Nej. Inte alls. Nej, inte ens tänkt på det. Men det får bli så här helt enkelt. Det blir väl bra. Så vad har jag gjort idag? Jo, gissa 5 gånger. Jag har åkt skidor faktiskt. Mina kompisar. Jag har 3 kompisar med mig. Alma säger hej. Hej. Och de andra är i ett annat rum. Hon sover, ja. Det är kul här. Och jag tänkte, och just det, man ska berätta om det stelaste som har hänt, eller vad det nu var. Och herregud. Vad är det stelaste som har hänt idag? Det var lite småstelt när man sitter på skiduthyrningen här i Åre och så här chillar, och helt plötsligt så kommer det in 2 personer som man kände för typ 2 år sedan in genom dörren och bara tja. Jag fattar ni grejen när man, alltså det är så här 2 personer som man inte har träffat på jättelänge och som man liksom inte associerar, vad man nu säger, med den platsen. Och den kommer in på det, alltså det är så här, om du känner en person som typ så här går i din skola och sen så träffar du den personen utomlands, så blir det liksom man bara what? Så ja. Och så blev det nu då. En skiduthyrning i Åre träffar vi Johannes och Niklas. Så det var bara tja. Men det var kul. Sen vi spelade lite kort och så. Så det var kul. Och sen så, vad har vi mer gjort idag? Vi har ju åkt skidor med lite kompisar och så. Och det är roligt. Alma, tycker du vi är bra på att åka skidor? Det är vi. Så vad brukar Hanna mer säga i sina gulliga små videosar? Hon brukar berätta om hur otroligt snygg hon är. Och det kan jag säga att det är jag också. Väldigt. Inget smink. Vem behöver smink? Ja, nej. Emilia var ju väldigt duktig på att göra såna här videor också. Det var väldigt mycket. Men hon var i alla fall väldigt gullig i sin video. Och hade lite bakgrundsmusik och lite annat. Här sitter jag och babblar bara. Men det ska nog bli bra. Ja, jag har kollat lite på The Daily Turtle. Och jag tycker det är väldigt intressant ibland. Det är kul, det är en kul grej. Det är kul att man får vara med på ett litet hörn. Även om det kanske inte är det bästa någonsin. Men det får duga. Ja. Men det gick faktiskt väldigt bra för mig idag att åka skidor och så. Det var riktigt så här swish ner för backen. Det var bara jag och vinden mot världen. Just det, jag skulle tipsa er om en kul backe i Åre. Om ni bor i Rökullen då, som dit jag åker varje dag, så gör man så här. Åk till Rökulle, åk ner till VM-åttan, upp VM-åttan, ner till VM-sexan, åk till Björnen och sen tar ni tottliften upp och sen så åker ni upp, tar de assköna backen och sen svartnackig backen ner och sen så tillbaka till Björnen
Den är riktigt nice. Och det är kul åkning och sådär. Så om ni befinner er i Åre kan ni göra det. Det är väl ungefär det jag ville säga. Och hoppas ni att underbart sportlov heter det. Jag tänkte höll på att säga påsklov. Nej men jag är lite, såklart så är jag lite avundsjuk på Hanna. För att hon är i Florida. Tycker inte ni att jag påminner lite om Hanna när jag sitter så här? Lite lik. Jag vet inte. Nej men jag ska också vara där. Det är ju fan, här är det liksom 5 minusgrader och där är det typ 30 plus eller vad är det? Så, men jag är fortfarande väldigt glad att jag är här och sådär. Lite variation. Nej, nu ska jag sluta prata för det är bara blaj. Men nu skickar jag den här till Emilia så snart kommer den upp på YouTube och snart är jag en YouTube-kändis så håll i er. Nej, men ha det bra. Vi hörs och ses kanske om jag får. Jag tror inte jag kommer få göra om det här men det var kul. Vi gör det så länge det bara. Tack och hej. Hej då!